Hej, Christer med personal här. Vi älskar hockey. Och våra kunder förstås. Hej, Tolla här. När du spelar, väl svensk spel. Kryssar jag Färjestad BK som din förening så är vi alla vinnare. Ja, Tommy, vi har varit igång en vecka. En seger och en förlust. Match imorgon igen mot Modo. Hur är läget i laget? Ja, det är bra. Frist och inga krämpor egentligen. Så det känns bra. Hur ser du på de två första matcherna? Nej, men det är ju, starten är ju alltid tuff så att säga. Och det var en tuff match upp i Leksand som vi orkar vinna på slutet. Och sen är det små marginaler i andra matchen här hemma. De gjorde väl kanske lite bättre detaljarbete än vad vi gjorde. Och var lite bättre framför bägge målen som avgör till slut. Men i stort sett så tittar man på det stora spelet. Hur vi vill uppträda så är det mycket som är bra. Sen vet vi att det är en process att förbättra oss hela tiden. Både spelmässigt och individuellt. Något speciellt som jag gnuggat på tills imorgon? Ja, framförallt att vi är lite hetare i områdena där matcherna avgörs, och det är ju framför bägge målen, och det blev ju helt avgörande i förra matchen, så det har vi väl gnuggat lite grann på. Sen är det ju alltid powerplay och boxplay som man tittar på och försöker att förbättra då. Ja, jag ställer samma fråga till dig som till Tommy. En vecka har gått, en seger, en förlust. Hur är känslan inför morgondagen? Nej, men känslan är bra, energin är hög och vi är lite revanschsugna efter Luleå-matchen. Jag tycker att vi spelade egentligen bra hockey, men ett par misstag gjorde att vi förlorade matchen. Är det något som du tycker att ni ska förbättra speciellt från Luleå-matchen? Nej, vi har jobbat mycket med defensiv covers, som vi kallar det. Det är att spela i egen zon, att vi måste prata lite mer och reda ut grejer lite snabbare. Framåt då, få igång målskyttet. Du är ju skytteligaledare i laget. Vad säger det om läget? Nej, inte så länge så är det. Nej, men det är kul. Men självklart, vi önskar att göra mer mål. Man vinner inte mycket match, man skårar en eller två mål. Då. Vi ska skåra mer mål också. Då räknar jag med att forwarderna kommer att komma i kapp snabbt. Du, powerplay-uppställningen, är du med i den eller? Nej, inte än.